Hejsan, det är dags för fredagstipset. Idag tänkte jag att jag skulle göra lite annorlunda. Jag skulle göra så att jag testar ett program som jag inte har ens öppnat tidigare. Precis innan den här inspelningen så gjorde jag en liten test på den för att kolla hur det är att jobba i programmet. Programmet heter Adobe Dimension. Och med det kan jag hålla på med lite 3D och hålla på med förpackningsdesign. Och jag var faktiskt ganska överraskad över att hur lätt det gick att hålla på att jobba i programmet. Så jag ska se till att öppna Creative Cloud. Och på Creative Cloud så har vi det programmet som heter Dimension. Så jag ska öppna den. Det här är alltså ett 3D-program. Så jag börjar med att jag ska skapa ett nytt projekt. Sådär. Och det jag tänker att jag ska skapa är en låda. Vad har vi mer? Vi har lite alla möjliga saker. Så kan en cube box, paket, business card, stolar och bord och så vidare. Jag tänker mig att jag ska skapa en liten låda. Cube box. Så jag drar den och lägger den här. Perfekt. Och sen då? Jag kanske ska välja material. Jag tänker att materialet jag vill använda mig av är kartong. Ska se om jag hittar material. Scrolla ner till glossy. Den där kanske. Dra den på där. Och då har jag lite inställningar jag kan göra. Jag kan bestämma färg och så vidare. Jag tänker att den ska vara en liten. Den får vara gul. Det blir perfekt. Gul får det vara. Jag kan bestämma att det ska vara lite. Öka så den är konigare. Jag tänker att den ska vara ganska fin i kvaliteten på själva materialet. Har vi mer för någonting vi kan göra här? Ja, jag kan ändra på ljuset på själva färgen på materialet. Jag tycker att det där får vara bra. Luminosity 0,5, saturation. Jag låter faktiskt de här inställningarna vara precis som de är. Och sen så tänker jag att jag kanske ska ha en bakgrund också. Och jag tänker mig ett bord. Den där tar jag. Så, perfekt. Jag ska lägga den här så att den är på bordet. Någonstans där. Och jag ska se till att få ordning på Field of View. Ska förändra lite här. Environment Light, Intensity. Jag kan ändra på ljuset lite. Så. Jag kan rotera på den här om jag vill. Jag kan göra den, jag lutar den om jag vill. Det vill jag inte. Den får vara precis där. Jag testar. Det här blir ett första försök för den här. Sen så tänker jag att jag ska lägga på lite andra saker. Jag ska lägga på lite saker på själva kartongen. Eller på lådan. Och jag har ju faktiskt saker i mitt bibliotek som jag tänker använda mig av. Och ja, den här vill jag ha. Jag vill ha loggan. Jag ska lägga på den på en sida. Klicka där. Och så kan jag flytta den här. Där blir det bra. Och sen så vill jag ha
bibliotek här någonstans. Ja, fredagstipset såklart. Jag drar den här och lägger den som jag där någonstans. Jag kan göra den här lite större om jag vill. Fast jag tror att den får vara där någonstans. Ska jag se om jag roterar hur det ser ut. Fint. Och eftersom det är jag som kör fredagstipsen så tänkte jag kanske kan lägga en bild på mig. Och då väljer jag den där och lägger på här. Fint. Visst blir det snyggt? Någonting sånt där. Som sagt, jag är ingen 3D-expert men jag tycker att det här var en rolig grej och väldigt lätt att arbeta med. Jag kommer definitivt fortsätta och se vad jag kan göra för skoj med den här. Jag ska se till att jag ska ha en vy som är nu syns ju inte min jag ska flytta den där texten och lägga den ovanför. Där ska den vara. Och sen ska jag rotera den så att vi ser den åt det hållet. Någonting sånt där. Oj, inte lite åt det hållet. Ja, någonting sånt. Jag testar. Sen är jag klar. Jag kan också, ska bara se hur det ser ut på ljuset. Jag ska sänka ljuset en aning. När jag är klar med den här och är nöjd så tänker jag helt enkelt rendera ut den här. Som jag kan då visa för mina kollegor. Och för att göra det klicka på render. Och den ska heta boxen. Och sen så vill jag ska ha hög kvalitet för min visning. Det ska vara så snyggt som möjligt. Och sen väljer jag att det ska vara en PSD-fil. Jag kan göra en PNG också. Varför inte? Jag kör båda. Den kommer läggas på skrivbordet. Och sen så väntar jag medan den höll på att rendera ut. Klicka på render så väntar vi. Och så var den fina boxen klar. Och nu kan jag skicka iväg den här till folk att titta på den. För att titta om det skulle vara någonting som vi skulle kunna anförskaffa oss till den här skolan till exempel. Fiffigt va? Och hur enkelt var det?